Hej på er! Välkomna till Pappa Kapsyls keyboardskola. Ja, en keyboard ser ut så här och så kan man trycka på den och spela. Och då har vi två glada dinosaurier här som vill vara med och lära sig spela keyboard. Och vi tänkte vi skulle spela lite på min nya låt Raptor på jakt. Är ni med? 1, 2, 3, 4. Raptor på jakt. Ingen går säker. Nej, stopp. Vi får nog avbryta. Vi ses i nästa avsnitt av Keyboardskolan. Tills dess kan ni lyssna på Raptor på jakt, min nya låt. Hej. Öva lite mer tror jag.